having done. Oh, see? Boom! Frågetecknen blir fler. Har Griffin dolda politiska motiv? Anser han också att Israel på något sätt var inblandat i 11 september-attackerna? Well, certainly Israel has its plans and its continued repression of the Palestinian people. And insofar as 9/11 was going to create the view that Muslims are terrorists, then that gave Israel sort of a carte blanche in the world's eyes. Bokförlaget Alhambra arrangerar Sanningsrörelsens föreläsningar i Sverige. Dessutom översätter man och ger ut David Ray Griffins böcker. Tänk att det har gått, vi har gått ut i två stora krig efter detta. Man har startat det som man kallar för kriget mot terrorismen, som är, man vet inte vad det är man krigar mot. Man krigar mot spöken, helt enkelt. De som tjänar på krig, det är vissa eliter som måste stoppas, helt enkelt. Så tycker jag, så tycker vi på Alhambra. Det var Alhambra som bjöd in Griffin till Stockholm. Och här i Malmö har förlaget arrangerat den danske kemisten Nils Harrits föreläsning om sprängämnen i World Trade Center. Och Nils Harrit inleder sin föreläsning med en uppmaning till åhörarna. Och därför är det inte tillåtet att komma med politiska, vad heter det, tillkännagivningar, tillkännagivelser på dansk. Det är inte tillåtet. För ikväll handlar om facts, det handlar om realiteter. Det finns ju de som ser det här som en antisemitisk fråga till exempel. Den kritiken finns där hela tiden. Hur ser du på den? Ja, alltså den är, alltså jag går inte till slutsatser, va? Jag vill inte ha några slutsatser i förväg, utan man måste ha en ny utredning. Och sen vad som kommer ut ur utredningen, va? Då får alla ta sitt ansvar. Va? Och jag tror inte det har liksom någonting med en antisemitisk fråga så, va? Att liksom det skulle vara då judarna eller Israel som ligger bakom detta i sig, va? Utan det är en kriminella. Bok- och biblioteksmässan i Göteborg i slutet av september. Bland hundratals utställare och tusentals besökare är Alhambra förlag på plats med en egen monter. Har du sett den förut? Nej, jag har inte sett den förut. Vet du vad jag är? Ja, han berättade det. Ja. Det är World Trade Center. Nils Harrit har återigen bjudits in för att berätta om sin upptäckt av sprängämnen i dammet efter terrorattacken i New York. Och intresset är stort. Väldigt intressant och väldigt trovärdigt på det lilla jag har sett hittills då. I Alhambras monter hittar vi också den här mannen, Lars Wilhelmsson. Även han marknadsför Sanningsrörelsens material. Det finns en dansk forskare som har undersökt det här med sprängämnen. Vi vill ställa några frågor, så är han specialist. Lars Wilhelmsson är för detta fullmäktige ledamot för ett lokalt parti i Täby kommun. Och han är övertygad om att Israel var inblandat i 11 september-attackerna. Absolut, det finns alldeles för mycket som talar för det för att man inte skulle kunna få den känslan. Och problemet då när man börjar på att prata om Israel, det är ju liksom att då börjar alla gapa och skrika liksom om att det är, du vet, det är tabu liksom med Israel. Alhambras samarbete med Lars Wilhelmsson inleddes under samma period som förlaget gav ut en bok av författaren Israel Shamir. Förlaget kritiserades då skarpt för att sprida antisemitiska åsikter. 2003 gav Alhambra ut en judisk dissident. Och då tog det hus i helsike. Och då drog hela det här jävla kopplet, ursäkta, igång. Med att Alhambra var antisemitiskt och den här författaren var antisemit och det ena efter det andra. Och det, alltså Alhambra har ju drabbats ekonomiskt av det. Det var ju den vevan som jag fick kontakt med Alhambra och sen dess har jag jobbat för Alhambra förlag. Vi ber nu Lars Wilhelmsson förklara vad Israel har med 11 september-attackerna att göra.
Alla som håller på med politik på lite nivå vet ju att det här var en grej som Mossad och CIA var inblandade i. Och som man gjorde för att kunna skylla då på länderna i arabvärlden och skapa. Man konstruerade det här hotet från terrorismen och så. Så att på det viset hänger det ihop. Lasse Wilhelmsson som är centralgestalt här i Truth-rörelsen och förintelseförnekarrörelsen i Sverige är deras representant i Stockholm. Det är väldigt märkligt och det är väldigt sorgligt för att det här var ett viktigt förlag som nu sänkt sig själv genom att syssla med den här typen av saker. Varför tror du att en person som Lars Wilhelmsson söker sig till Sanningsrörelsen? Vad finns det för gemensamma drag? Alltså det handlar om i minsta gemensamma nämnaren i just det här fallet om att ge judarna skulden ytterst. Och med judarna, sionismen då kallar de det för, fast de menar judarna. För de här människorna, det är liksom världskapitalismen, världskapitalet. Allt ifrån Bonniers till Wall Street, allting är judarna. Det är rena, alltså, naziliknande idéer. Ni har ju fått kritik tidigare för att ge ut Israel-kritisk litteratur. Och det finns Israel-kritik även här, även från till exempel Lasse Wilhelmsson. Att man gör den kopplingen, blir du förvånad över det? Nej, alltså att jag blir förvånad, va? Det är klart att det är mycket som är oklart. Va? Det är därför det enda jag säger hela tiden, vi vill ha en ny undersökning. Va? Jag pekar inte finger mot någon, jag säger inte det här är liksom vad svaret ligger åt det hållet eller det hållet. Utan låt en ny opartisk undersökning äga rum och sen får vi se vad som kommer fram därefter. Alltså. Nu, jag vill... Helt plötsligt så inser jag att du... Alltså jag är ingen talesman för Alhambra förlag. Så att när du frågar mig vad jag anser om Israels roll om 9-11 så är det vad jag anser och inte Alhambra förlag. Konspirationsteorier om Israel och 11 september florerar ständigt även i muslimska länder. Att så många misstror USA:s utpekande av Al-Qaida är ett problem även för Barack Obama. Tillräckligt stort för att ta upp det i sitt tal till den muslimska världen i juni, nästan 8 år efter händelsen. Let us be clear. Al-Qaida killed nearly 3,000 people on that day. The victims were innocent men, women and children from America and many other nations who had done nothing to harm anybody. And yet Al-Qaida chose to ruthlessly murder these people, claimed credit for the attack, and even now states their determination to kill on a massive scale. Just i den delen av världen lever de här teorierna mer än på något annat håll. Så att där fanns det en ytterligare ett skäl för honom att betona att det här är... Tror ni på den där teorin så är ni helt fel ute. President Bush was told in August that Osama bin Laden might be planning an attack involving the hijacking. Could have predicted. Nobody in our government at least. August 6th PDP. I believe the title was bin Laden determined to attack inside the United States. Good afternoon, Mr. President. I come to you today representing the families of the victims of September 11th. People of the United States and the world demand the truth, sir. We have to continuously ask questions. That's what a patriot does. That's what a true American does. We ask questions. We want our country back, Mr. President. Wake up, stand up, and demand the truth. Barack Obama har problem med 11 september-frågan även på hemmaplan. Hollywoodstjärnan Charlie Sheen är ett av sanningsrörelsens mest drivande namn. Han är inte ensam. Flera internationella stjärnor finns på listorna som stöder sanningsrörelsen. Nobelpristagaren Dario Fo, regissören David Lynch och före detta presidentkandidaten Ralph Nader är bara några av dem. Det är samma sak med Kennedy-mordet. Det finns många bemärkta personer som inte accepterar den officiella versionen av den händelsen heller. Och i fallet USA är det lätt att förklara, tror jag. Och det beror på att det finns ju faktiskt i historiskt sett ett antal stora
riktiga konspirationer som har inträffat. Och där myndigheterna har givit en felaktig vision om vad som faktiskt skedde.